šaty, do sice jí. Fotballfan. Vad vet du? Han har lika fotboll. Jag har fotboll på lag, men är det du som lika fotboll i Buda eller? Nej, det är bara. Det har vi diskuterat det här. Nej, det var inte det. Det är väl ett långt kanal på. Nu var det inte det. Är det? Jag tycker att byn var öppen här. Okej.